Ja. Du kan ta upp en på prov. Jag kladdar över den, så får vi banda runt. Jag saltar inte på dem nu, utan det gör vi själva, va? Eller? Ja. Hur är det? Men du. Ska jag blanda det i den där? Jaha. Räckte det? Såg du hur mycket det var? Ja. De är inte så roliga när du. Va? De är inte så roliga allihopa. Nej, men jag har nya så du kan slänga dem. Jaha, kan jag det? Då slänger jag allihopa. Kika på det så. Då blir det ju lite så ju. Ja. Ni gillar bra på det, eller? Ja, jag gör det. Utan vänner Matilda. Jag har gillat dem. Så. Där. Där. Så. Vad säger du? Han gillar Matilda. Va? Jag säger det, han gillar Matilda, Rico. Jaha. Ska vi ta någon gång eller? Ta någon gång idag. Bara titta på honom. Säg så igen. Va? Se så igen. Igen. Här är den. Så han Nu börjar, tar vi. visslar lite så han börjar på Nu tar vi. Nu tar vi fort. andra hållet. Nu